en sociala mediekampanj som har spritt sig över en hel värld. Nu står jag här på Sergels torg tillsammans med Ebba och Matilda. Varför är det viktigt för er att vara här idag? Därför att vi behöver ta upp det här ämnet och inte längre gömma oss. Vi behöver se att vi är så många som påverkas av det här förtrycket och att vi inte går med på det längre. Vad känner du? Jag känner likadant, och det har visat liksom de senaste dagarna hur liksom vilken explosion det har varit på sociala medier, och nu liksom uppmärksammas det på ett större sätt än vad det kanske har gjort innan. Liksom. Och att man verkligen samlas ihop och känner att man är liksom inte ensam, utan man är många i det här. Liksom. Lite ny, men jag har läst och läst och läst och läst de här dagarna. Vad har ni känt när ni har läst alla de här kvinnornas berättelser? Bedrövelse. Bland annat när jag kollade när det här började. Liksom, att det fanns inte en enda av mina icke-cis-manliga vänner som inte hade skrivit en MeToo-status. Och det är ju fruktansvärt. Och samtidigt så finns det en styrka i det med att vi är inte offer, utan vi vill påverka det och vi vill förändra det. Har du postat någonting? Har du erfarenheter? Ja, det har jag. Jag har beskrivit platser då det har hänt. Och att det också är, det händer inte bara på krogen, liksom, utan det kan vara på bussen, på spårvagnen, på gatan. Och det är inte de här gubbslämmen, liksom, utan vem som helst. Och det tycker jag är viktigt att visa. Vad händer inom en om man inte pratar om det? För det blir ju så tydligt nu, skillnaden. Vad händer egentligen? Nej, men jag insåg, eller jag läste liksom på sociala medier om alla tjejer som jag känner som har skrivit och vad de har varit med om, så började jag tänka själv liksom, har jag varit med om någonting? Och sen så, först tänkte jag nej, det har jag inte. Men sen när jag väl började liksom tänka efter, bara shit, det är ju ganska mycket som har hänt som man kanske inte tänker på, men som ändå har liksom etsat sig fast i en. Och nu så inser man ju hur viktigt det är att även det minsta så att säga är påverkaren på ett djupt sätt ändå. Liksom. Tack snälla, Ebba och Matilda.